pratar man. Hallå eller? Ja, vi är ett gött gäng från Göteborg och Bohuslän och... baksidan! Och vi tänkte faktiskt göra det som vi vet bäst. Så, ja, börja här då. Vad sa salladsåsen när jag öppnade kylskåpet? Vad tror ni? Close the door, I'm dressing! I vilket land kan man inget? Kanada! Kanada! Hallå eller? Hur tog sig Åda till Lindome? Inte vet jag, men kolla red! Ja, kamrater. Ni skrattar. Men ni är fantastiska. Men det finns vissa saker som ni inte har så vidare bra koll på. Bland annat, hur många tyskar finns det i Sverige egentligen? Görmanny! Ja, det finns ju görmanny! Ja, det är så jävla gött ändå. Alltså, vi har den här baksidan då. Hur många bor det i Stockholm? Det är en viktig fråga. En dryg miljon! En dryg miljon! För att avsluta då med något för de lite mer nördiga. Vad sa göteborgaren till det jobbiga Star Wars-fanet? Jedi!